Dagar är onsdag den 9 mars och klockan är typ 9:30. Igår tisdag så gick jag till Migrationsverket runt, jag tror klockan var 11, närmare 11:30 nu vi var där. Så ungefär en och en halv timme tidigare idag. Tänkte se om det är lika många personer som står och väntar i kön idag som det är igår, eller om det är färre, eller om det kanske är fler. Vi får se. Jag kan bara säga, oj, det ser ut att vara väldigt mycket mer folk just nu, i alla fall i ingången. Wow. Mycket mer folk nu än vad det var igår. Klockan är 9:50. Igår så slutade kön vid precis här vid Husvarn Hagberg, typ i 19. Idag så fortsätter kön. Dit. Hej. Får jag fråga, vad gör ni här? Vi är Rädda Barnen. Vi har kollat hur behoven ser ut helt enkelt, ja, och försökt skapa barnsäkerplatser. Hur många dagar har ni varit här? Vi har varit här sedan i måndag, som jag minns rätt. Ja. Och det är första uppstarten. Vi vet ju inte hur stort problemet kommer vara. Har det varit lika mycket folk alla dagar? Eller blir det bara mer och mer? Eller? Det är min första dag, men jag hörde att igår var kön runt hörnet också. Ja. Och den är brödlådig nu. Det var runt 11-tiden igår, då slutade den vid hörnet. Idag fortsatte den förbi hörnet. Ja, jag ska fylla en fika om ungefär en timme. Okej, okay. Ja, det var nog runt den tiden jag var här igår. Ja, det är behovet är enormt. Är det ukrainer eller blandat? Eller? Det är blandat, men jag skulle säga att 80% i alla fall. Ja. Sen har jag inte fått en fullständig invitering direkt. Det är det är det folk som kommer med bil eller båt eller allt möjligt? Så hur många kommer vi ner i Nyshamn, tror jag? Det kommer vi 700 per dag dit. Polska färjan, va? Ja, och sen så åker de bussar in hit för registreringen. Okej. Okay. Jag skulle tro att de flesta är ukrainer kommer den vägen, nej? Ja. Är det bara här eller är det väl på flera migrationsplatser i Stockholm, eller hur? Inskrivningen är här, sen så de ska öppna i Märsta kanske också, så de har ju downsizat så mycket. Ja, det är på hela Stockholm där. Ja, så de har kommit hit, okay. Göteborg, Stockholm, Malmö har inskrivningen, så det ser ut som himla kö. Ja, så det är Göteborg och Malmö också? Ja, så det är inskrivningen. Ja. Så det är stora passager? Ja, verkligen. Kirimansana. Det känns det nästan som att det, visst, det är många, men om man tänker på att om det är så många städer så samlas ihop här ändå. Så. Ja, så Sverige har ett ganska litet antal om man ser det totala flyktingströmmen så länge. Ja. Det är dryga 2 miljoner människor flykt sig in så länge. Och, det blir under 10 000 här i Sverige. Men jag tror inte att vi har en full inventering av hur som har kommit än heller, med tanke på att alla står i sådana här köer. Jag förstod att de, eller som jag såg på en YouTube-video som de hade gjort den hela. Och jag sa att de fick något visum när de gick över gränsen. Och det gav de rätten att flytta fritt i Europa i 3 månader, tror jag. Så jag vet inte om det är någon som rekrytera det. Rent klass så får de redan på sig gränsen möjligheten att ta sig vart som helst. Ja. Sen finns det ett krav att man ska skriva in sig vart man än kommer. Och det troligaste är att man nu på EU-nivå kommer att införa det. Så att alla får det. Men den processen är inte helt avslagad. Sen är frågan hur det ska se ut i svensk lagstiftning. Ja, vi väntar nog alla med. Och sen alla fram mot att det blir ett avslag.
känsligt på det. Ja, nu tar vi låt som står då. Привод по быстрее. Здесь, к сожалению.